when I see fragile things, helpless things, broken things. Hur känns det för dig då? Jag vet inte, det känns ensamt. Jag kände mig ensam förut också. Med Erik. Men jag var liksom okej med det. För att jag visste att han fanns där. Och vi vet ju inte vad som hände sen när boken tog slut. Ja, men hon begick självmord. Jag vill att du träffar en psykolog. Hej. Fick panik av tanken på att tala från framme. Du har träffat någon. Du är den enda som kan ta över kronprinstiteln efter Erik. Förstår du inte det? Jag har inte bett om det här. Men det är ingen som har bett om det här. Det kommer gå bra. Du är modig. Jag älskar dig. Jag vill inte förlora dig. Du fan, kan du kräva det av mig? Jag kräver inte det av dig. Du måste ta reda på vad du vill. Det var jag i videon som läckte förra terminen. Jag vill att du håller om. Hur mår du?